Nu har regeringen och Sverigedemokraterna möjligheten att skicka hem 197 000 syrier. Varför är det så, Torbjörn? För att al-Assad, som är Syriens president, har sagt att han välkomnar tillbaka sitt folk och han utlovar amnesti till alla de som flydde landet från och med 2011. Men alla de här människorna som deserterade för att de inte ville kriga? Är de välkomna tillbaka? Absolut, han nämner det specifikt. Alla de som undvek militärtjänstgöringen i landet får komma tillbaka utan några som helst konsekvenser. Och även alla de som är övrigt flydde, alla är välkomna hem. Och landet är tryggt. Syrien är tryggt igen. Men vet man verkligen det? Vi tänker ett land som Tyskland som många gånger är avgörande när det gäller att bedöma om ett land är tryggt eller inte. Vad säger de eller andra länder runt omkring? Är landet tryggt? Tyskland säger att det är tillräckligt tryggt att åtvandra till Syrien. Tyskland är ett av de länderna i Europa som är allra mest invandringsvurmande. Om de anser att det är tryggt, ja då är det tryggt. Om man tittar på de här människorna, det är nästan 200 000 människor, det motsvarar nästan Uh, Uppsalas hela befolkning som är tror jag, på runt 240 000. Vad skulle det innebära om man skickar tillbaka så många människor? Hur, vad skulle det skicka för signaler till svenska folket? Det ska skicka signalen att det är möjligt att återvandra de här människorna som har kommit hit. Att det här är en unik chans för Sverigedemokraterna och regeringen att visa att man menar allvar med ett Vi tar siffrorna här nu. Landet är tryggt, det anser alltså Tyskland. Amnesti utlåter alla som flydde landet olovligen. Och presidenten vill ha tillbaka sitt folk. Här har vi en unik chans att skicka tillbaka 200 000 människor. Det skulle underlätta för Sverige extremt mycket. Bostäder, vi skulle spara in på bidrag, vi skulle landa landet tryggare, mindre brottslighet. Det här är en chans för dem att visa att de menar allvar med ett paradigmskifte. Men om de inte skulle göra det här, vad skulle det, vad skulle det innebära? Är det att på något sätt att man upplever att den tidigare regeringen som vi har idag med Sverigedemokraterna, att det är bara en bluff det här med paradigmskifte, att man går ut med att säga att man vill ha det? Du sa det perfekt själv. Det, det skulle visa att det är en bluff. Det visa att det är en bluff. För nu har man en chans. Man har en chans. Jag kan förstå med andra länder, det är säkert många länder som inte vill ha tillbaka sina invånare och det vet vi. Länder vill inte ha tillbaka de här som har flytt landet. Men Syrien vill ha tillbaka dem. De har gått ut i ett uttalande och att vi vill ha tillbaka de som har flytt landet. Här har vi en chans. Tar man inte den här chansen då visar man att man inte menar allvar med ett paradigmskifte. Då är SD och alla de här partierna som sitter i hela riksdagen och regeringen, det är en bluff. Det är en bluff. De har lurat oss i så fall. Men eh, om de nu väljer att inte skicka tillbaka de här människorna, skulle du kunna se någon möjlig förklaring till varför de skulle välja att inte göra det, nu när det i princip är öppet mål? Jag menar, Moderaterna, KD och alla de här partierna, de skulle ju de skulle vinna jättemycket på det här. De skulle framstå som ett parti som menar allvar med sin politik. De skulle inte förlora någonting när Tyskland går in och säger att landet är tryggt. Och eh, även att eh, presidenten där säger att ni är välkomna hem. Det finns inga repressalier som kommer att tas mot dem som har citerat eller har flytt landet av andra orsaker. Skulle man genomföra det här, den här chansen, då skulle man också visa att det är möjligt att, att, att genomföra en fullskalig återvandring i den här stora omfattningen. Då kan det inte folket skulle nöja sig. Då kanske vi svenskar skulle kräva att fler skulle kräva att, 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 att utvisas. Jag tror att man kommer att stänga den här dörren för att man vill inte ge folket en chans att se att det går att återställa Sverige till någonting vi hade förut. Du menar helt enkelt att man kommer inte att skicka tillbaka de här människorna, för då skulle vanliga människor förstå att det faktiskt är möjligt att skicka tillbaka ett stort antal människor till sina hemländer. Och att därför så kommer man, även om det är bra för alla parter, så kommer man ändå välja att inte göra det. Absolut, det är precis mm. det jag menar. Mm. Ni som lyssnar på det här och tittar på det här, vad säger ni i själva? Gå in i kommentarsfälten och kommentera. Vad tycker ni att det sänder för signaler? Om nu regeringen med Sverigedemokraterna skulle välja att inte skicka tillbaka de här människorna. Vad anser ni att det ger för signaler? Och vad är det för trovärdighet man då kan se på, hur, hur, hur man ser på deras politik? Sen vill jag också uppmana er att fortsätta med att bidra till Frihetsnytt. Vi uppmanade er för ungefär två veckor sedan att bidra med villkorslösa gåvor, alternativt bli prenumeranter för att Frihetsnytt behöver resurser för att kunna fortsätta sin verksamhet. Och nu har ni hörsammat det, vilket har gjort att vi har löst den här månadens kostnader. Men för att vi ska kunna fortsätta att ligga på den här nivån och inte tvingas dra ner verksamheten kraftigt, så måste vi fortsatt ha er hjälp. Så fortsätt med era villkorslösa gåvor. Vi behöver er hjälp. Och till er som bidrar, tack så otroligt mycket. Det är ni som möjliggör det här arbetet. Utan er så skulle inte Frihetsnytt finnas. Vill du säga några avslutande ord om det här, Torbjörn? Ja, det du sa. Det är otroligt viktigt med de här bidragen. Folk förstår nog inte allt jobb som ligger bakom en sån här kanal, en sån här tidning. Men vi jobbar oerhört mycket. Du jobbar helt gratis. Du får inte en krona från Frihetsnytt. Jag får extremt lite. Och så är det för alla oss som är här. Vi behöver det lilla stödet vi kan få för att fortsätta utvecklas och bli Sveriges bästa alternativmedia. Och det kan vi göra enbart med de som lyssnar och läser att de bidrar. Tack så mycket Torbjörn. Och tack till er tittare som har varit med oss här idag.